Och sist men absolut inte minst, en rad fantastiska samarbeten med våra sponsorer. Först upp på scenen, vinnarna i Counter-Strike Global Offensive, Love It Light, är K-Town. Stort tack till Inet och Corsair Gaming som har hjälpt oss med den här turneringen. Corsair Gaming, turneringssponsor, Inet, samarbetspartner. En riktigt, riktigt stor applåd för vinnarna och tvåorna. Återigen, vi presenterar League of Legends tillsammans med Logitech Inet. Och först ut på scenen har vi vinnarna som är Epoch Gaming. En stor applåd för grabbarna. Overwatch som presenteras i samarbete med Inet och Plantronics. Plantronics har gått in som turnersponsor för två turnéer denna gången. Riktigt fina grejer på grymma headset bland annat vinner man. Vi har faktiskt ett pris till bildtävlingen. Och det är Johanna Andersson. Som har vunnit med en otroligt bra tolkning av Nighthawk. En man har visats på bild här. Jo, där har ni den. Den är helt otroligt cool. Och jättegrattis naturligtvis. Bra kämpat grabbar. Kan vi få en till stor applåd? Grymt jobbat. Första priset är klar. Mamma, kom inte åka till Finland i sommar och rulla oss i gräset på de stora ängarna bland kor och fästingar. Under näsan här, och så helt upp i öronen. Här är det någon som är sugen på ett mekaniskt tentbord från Coolmaster eller? Ja, men kom till scenen då! Dun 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 dun.